Hör den här musiken. Får du några minnen från 2006? Vad var det, 7 år var vi? Tjena knallkorkar! Och hjärtat hjärtinligen välkomna ska ni vara till Let's Play Lassemajas detektivbyrå. Vi tänkte lägga upp ett avsnitt. Absolut, hej Lasse. Vi kan väl lägga ut ett avsnitt varje dag fram till julafton tänkte vi. Som en julkalender, eller hur Emma? Jag har typ ingenting, men okej. Okay. Det blir jättebra. Vi hör inte varandra, gumman. Vi måste nästan göra sådär. Sådär. Ja. Men jag tänkte att det här skulle vara som en lite rolig grej. Att... Vad gör han i Hitlerhälsningen? Va? Nej. Jag måste ha hört ett vad. Nej, men jag tittar, jag försöker prata med... Men fel arm. Ja, just det, karta. Just fan, har du en mobil? För vi behöver koderna nu. Ja, en karta. Hennes, om ni någon gång kommer snå Emmas mobil är det 9908. Nej, jag tror inte det. Ja, men okej. Okay. Vem från början skulle ens ta min mobil? Nej, det var därför jag sa. Okej, nu så ska vi ta bilder på dem. Det tänker jag att du ska få spela det mesta. Okej. Okay. Alla koder till julkalendern. Apelsinkola. Här är de. Hon ler inte skitsam. Hon lever lite grann. Nej, men hon ser ju som Mona Lisa. Ja, lite okay. Myskulena. Lite sådär. Lite myskulena. Det är bra att de blinkar i alla fall. Ja, det är faktiskt kul. Annars hade jag trott att de var döda. Det är lite kul att sjunga. Att för att vi ska kunna slippa då göra... Vi tar bara den sista tv-koden, för då kommer alla tidigare låsas upp också. Smart. V8. Just det, jag måste trycka här. Ett koordinatsystem. Det menar du inte? Förlänga den. Men nu, stopp, nu spoilar vi sista luckan här. Så... Förresten, vi kan ju säga det också. Emma, har du någonsin varit med i någon av mina Let's Play-videos på den här kanalen? På Lapona Gaming, det har du inte. Nej, det är bara mannen. Det har jag inte. Just det här är Emma. Välkomna, det här är Emma. Hon kommer vara med nu lite grann framöver. Och här på väggen. För då har som vi får när vi löser brott. Så, nu kan vi säga egentligen välkomna. Nu är du färdig med all den här skiten. Nu ska vi faktiskt spela första mysteriet. Jag tror att hattmysteriet är det första. Du kan ta bilder på folk som du inte har träffat. Så det där är... Vad heter hon tror du? Det här är lite kul gissningslek. Hon ser ut som en Annette. Ja, som din SO-lärare. Ulla, just det. Ulla Bernard. Okay. Sara och Ulla. Så klassiska... Ja, det är klassiska... Ja. Det är namn. Namn? Mm. Ja. Det är ganska typiska namn. Ja, det är som så att vi startar. Nu får det vara nog med slarvet. Det räcker väl med att det är stökigt här som det är. Är det en man som gör det? Hör du, inte vilken man som helst, hör du om det? Så kommer det att bli kaos. Sara, vet definitivt vad är det för en slarver som lämnat den här kepsen? Förresten, om ni vill se mer av det här spelet, mer gameplay av det här spelet, så nu pratar jag över all exposition här, men det skiter vi. För att då kan ni se Dunderspelar och Game Time har ju också kört det här spelet. Så det kan ni titta på. Men nu så ska vi... Ja, vi fick en... Vi fick en mössa helt mössa. Enkelt. Så ni ska vi ska hitta vem som äger den här mössan. Så okay. Det är bara för dig... Nu fucking kör, det är bara att leta. Jaha, då går vi härifrån. Ja, absolut. Kalle. Steve. Men så att det var ju han som var rånaren i kafémysteriet. Jo, vi har satt in massa, den är här nere väl. Är det här det massa? Jaså, intressant. Men jag vet inget om den där prylen. Det här var också en grej, jag försökte när jag var liten. Så försökte jag ge honom den mössan hur många gånger som helst. Men för att det är ju din mössa. Men det är inte det. Så... Okay. Och så kan man då klicka på de olika ställena man vill gå till. Så då måste jag liksom bara gissa? Nej, det nej det är inte riktigt. Nu berättar jag så att du kan läsa det. Och så går du ner då. Uh-huh. Och så klickar du över den. Så då får förklarar du bara vad det är. R. Hazelwood står det skrivet i mössan. Det måste vara hotelldirektörs hatt. Har ni sett min tweed caps? Såklart att han har tweed också. Vad är det för stereotyper? Jag tog den här mössan så länge. Det är ju kallt ute. Ni kanske kan hitta dess riktiga ägare. Aj, nej. Jag vill använda. Varsågod. Du måste, ja, det är rätt. Men du måste bara typ inte på huvudet utan typ mitt i kroppen. Vilken tur. Den här så hela fin animation också. Och så hela det här gungandet. Han har inte ens tagit på sig. Eller den är på hans huvud. Det är som en för liten hjälm. Precis. Jag tror jag såg honom vid teatern. I teatern, ja, annars hade jag säkert en polisstation. Jo. Men har du inte sett hela grejen är ju att han... Lasse-Maja måste göra ta alla hans just brott det. Under december för att han är på teatern och övar in något ljusspel. Jag minns. Gick just handen genom hans... Ja, den går under mössan. Ni har räddat min favoritmössa. Den skär andra mössan jag hittade passade inte alls. Jag älskar att folk bara går runt och snor varandra så att när de inte har sin egen mössa då tar de bara någon annans. Bara. Det här är inte vad julen handlar om. Mm. Att sno saker av andra människor. Ja, julen handlar inte om att få utan om att ta.
Att hon ha, kan hon inte liksom kavla upp den så att man kan se hennes vackra ögon? Vad bra. Ja, bra. Jag har försökt använda den här hatten istället. Vad bra. Men det har inte gått men det, så bra. De var ju ändå lite man kan ju ändå se från ljusa sidan. Ulfesson gör ju inte Lasse och Maja i alla fall. Nej, det är sant. Så det var där den var. Grattis, då klarar du första mysterium. Sara, ge dem några lilla fula pepp. Alltså det kommer, till början kommer det vara lite såhär, det är inte riktigt brott. Men snart så kommer det bli riktiga stölder och mord. Nej, inte mord. Minst vilket som var nästa? Jo, nästa är... Nej! Nej, men du tog det sista mysteriet igen! Nu måste vi se hela den här introduktionen. Jag vill säga så här då. Det måste vi komma ihåg att göra. Att det här var första avsnittet. Det här var lucka ett. Tack så mycket för att ni tittade och så gott så länge så hörs vi. Hej då!